Okej, 20 minuter om LinkedIn, om digital rekrytering, kompetensförsörjning och allt det där. Jag tänker att vi börjar någonstans på 10 000 meters höjd och tittar på LinkedIn lite utifrån. Vad är det LinkedIn håller på med? Vad är ambitionen för de närmsta 10, 20, 30 åren för LinkedIn som nätverk och plattform? Och vad kan det innebära för er som kunskapsarbetare? Vi börjar där. Så LinkedIn grundades ju nu för 15 år sedan med idén om att vi skulle skapa ett professionellt nätverk. Och de första 5, 6, 7 åren tror jag att vi var relativt förvirrade över vad det var vi höll på med. Man ska veta då att innan LinkedIn grundades 2003 så hade ju våran grundare Reid Hoffman grundat ett annat socialt nätverk ungefär samtidigt som MySpace fanns, som hette SocialNet. På den tiden skulle jag beskriva det som att det var mer liknande Snapchat på det sättet att du var inte en människa på det här nätverket utan det var en hund eller katt och sådär och nätverkade på det sättet. På den tiden var väldigt få intresserade av att vara hundar och katter på nätet och man lade ner det nätverket och sen så grundade då våran grundare LinkedIn med idén om att det skulle vara ett professionellt nätverk. Det här var ju då på den tiden som vi hade vår största utmaning var att hålla reda på alla mejladresser som folk bytte hit och dit. Och första versionen av LinkedIn så som jag kommer ihåg den och den det användningsområde som jag hade LinkedIn för var att hålla reda på alla människor som bytte arbetsgivare och e-postadresser och sådär. För på den tiden så när vi hade våra internetabonnemang så medföljde det olika internetadresser och det var den största utmaningen vi hade på den tiden. Så där för en 7-8 år sedan när vår nuvarande vd tog över LinkedIn så definierade han då den vision som vi arbetar utifrån idag. Och den visionen handlar ju om att skapa ekonomiska möjligheter för alla de som deltar på ett eller annat sätt i arbetskraften. Så på engelska så heter det att vi ska skapa create economic opportunity for every member of the global workforce. Det är det vi arbetar med. Det är våran vision, långsiktiga vision. Och i det arbetet så har man också varit väldigt duktig, upplever jag, på att då definiera vad är de olika komponenterna som vi behöver få till för att skapa effektiv matchning och en effektiv arbetsmarknad i framtiden. Och de parametrarna tänkte jag att vi ska gå igenom lite översiktligt då, som en del av introduktionen till LinkedIn. Så för det första så vet vi att det finns någonstans runt 700 miljoner människor runt om i världen som vi då definierar som kunskapsarbetare. Och definitionen, exakt hur den ser ut, vet inte jag. Men idag så har vi i alla fall nått 530 miljoner medlemmar. Så vi har nått en bra bit på vägen i det här arbetet då. Men vår ambition är då att alla som på något sätt arbetar ska känna att de kan identifiera sig med LinkedIn. Och vartefter vi knappar in på den här idén om att vi ska nå alla som arbetar så måste vi utvidga definitionen av vilka som är potentiella LinkedIn-medlemmar. Och idag är det då alla de plus 3 miljarder människor som förvärvsarbetar. Det är det vi sträcker oss efter i nästa steg om vi ska blicka framåt då. Det var ju så rubriken för det här spåret var definierat. Nu, då och sen då. Och vår idé är då att alla som på ett eller annat förvärvsarbetar ska finnas på LinkedIn. Representerade med en digital identitet helt enkelt. Och i Sverige så om man går in i det som är vårt kampanjverktyg idag så finns det 3,1 miljoner svenskar som är medlemmar på LinkedIn. När det gäller företag då så finns det snart 20 miljoner företag på LinkedIn representerade med en företagsprofil. Och tanken är att alla ska finnas där på ett eller annat sätt. Och i Sverige har vi sträckt ut en hand till både Arbetsförmedlingen och Statistiska centralbyrån om vi inte skulle kunna synka deras register med vårat så att man i realtid kunde kategorisera egentligen alla som arbetar där ute och varje nytt företag som skapas. Det är vår ambition i alla fall, så får vi se hur långt vi når. När det gäller jobb så inledde vi ett samarbete med just Arbetsförmedlingen för 2 år sedan där vi hämtar egentligen alla platsannonser som finns på Platsbanken finns idag synliga och sökbara och indexerade på LinkedIn. Och innan vi hade ett sådant samarbete och en sån strategi som jag skulle beskriva som en googlifiering av LinkedIns jobbdel så satte vi ju händerna på arbetsgivarna på så sätt att det var arbetsgivarna som definierade vem LinkedIn var till för. På så sätt att när man annonserar ett jobb så uppstår det ett värde att vara med på LinkedIn. Det är det här relevanta innehållet, det är där värdet skapas. LinkedIns roll är egentligen bara att skapa en struktur och sen släppa på arbetsgivare som tillför värdet. Och idag är det ju både jobbannonser, det är innehåll, redaktionellt innehåll. Det är mediehus som publicerar nyheter på LinkedIn och så vidare och så vidare. Så det är den tredje komponenten i det som vi kallar för den ekonomiska grafen eller den professionella grafen.
Sen så kom vi in på det som är på något sätt en framtidssatsning. Vi pratar ju hela tiden om att robotarna ska ta över arbetstillfällen och så vidare. Faktum är att vi är mitt inne i det paradigmet nu. Det är ingenting som ligger framför oss, vi är inne i det till 100% redan nu. Och vad vi vill göra då är att vi vill hjälpa människor att ha ett perspektiv på livslångt lärande helt enkelt. Så vad vi gjorde för 2 år sedan var att vi köpte upp företaget som heter Lynda.com och har nu skapat det som är LinkedIn Learning, som är motsvarigheten till ett Spotify för kompetensutveckling eller livslångt lärande. Och det finns egentligen tillgängligt för alla LinkedIn-medlemmar idag. Och om vi tittar på vårt footprint i Sverige, så en majoritet av svenska universitet och högskolor arbetar med det verktyget som ett sätt att bli mer relevanta för sina studenter. Inom högre utbildning är det en känd utmaning att när en lärare håller en föreläsning om ett ämne som kanske handlar om IT eller datautveckling, så är det så att halva klassen kan mindre än läraren eller kan ingenting. Medan den andra halvan kan mer än läraren. Och det uppstår en obalans i de här klassrummen då. Och där vill vi vara en del av lösningen. Men det är inte bara för universitet och högskolor, utan det är egentligen för varje kunskapsarbetare där ute. Och det sägs ju att de kompetenser som vi förvärvade under universitet och högskolestudier, att de bara har en livslängd på ungefär 5 år. Och att man hela tiden måste lära sig för att hålla sig anställningsbar då. Och det är bara att gå och titta på Dagens Industri idag, där de konstaterar att arbetskraftsutbudet inom den inhemska befolkningen, eller de som är födda i Sverige, att den har maxats ut. Det finns inga mer utbud, utan alla är i arbete i stort sett. Det var rubriken i morse i alla fall när jag gick till Dagens Industri. Och då behöver man ju på något sätt förflytta arbetskraften hela tiden mot den typen av kompetens som arbetsgivare efterfrågar. Och där vill vi vara en av krafterna då, som förflyttar arbetskraften framåt. Och sen det sista som vi bara täcker kortfattat här är att i stort sett varje universitet, högskola och jag skulle också säga yrkeshögskola finns representerad på LinkedIn redan idag. Och det är ju oanade möjligheter då för myndigheter som ska besluta om vilka utbildningsmedel som ska gå vart. På så sätt att vi vet exakt vem som gick på vilken skola och vem som arbetar var någonstans. Och där vill vi också vara en länk in i den nya arbetsmarknaden då. Och det sista, men absolut inte minst viktiga, är ju att på det här nätverket så har vi en vision om att varje kunskapsarbetare och varje företag ska kunna dela med sig av relevant professionell information om de vill det. Och det är där värdet på något sätt uppstår. Och det kommer börja i USA, men framöver så kommer LinkedIn bli mer och mer tematiskt för oss som användare då. Det är vår ambition. Idag är det 100% nätverksbaserat. Men vad vi vill göra är att öppna upp så att man kan följa olika intresseområden som kanske ligger inom eller utanför sitt nätverk på LinkedIn då. Frågan som jag ofta får i mitt möte med arbetsgivare, det är: vem är det som finns på LinkedIn då? Finns våra målgrupper där? Finns de vi vill rekrytera? Och jag skulle säga att med 3,1 miljoner svenska medlemmar som finns representerade på LinkedIn, så finns det en kandidat för i stort sett varje arbetsgivare. Om vi skulle släppa ner då en knappnål här på Waterfront och dra en linje med en radie på 8 mil runt omkring, då skulle LinkedIn till exempel kunna se ut så här. Det finns 834 000 medlemmar. 55 000 inom IT- och telekombranschen. 35 000 inom offentlig förvaltning, 36 000 inom hälso- och sjukvård och så vidare och så vidare. Och där är det många som går bort sig och tänker att ja, men alla måste finnas på LinkedIn för att det ska vara relevant för oss att rekrytera där. Så det är den feedbacken som jag får ofta. Men i själva verket när vi sitter ner med arbetsgivare som vill använda LinkedIn för kompetensförsörjning, så är det så att de funderar på hur många plåtslagare eller sjuksköterska eller läkare finns det på LinkedIn som vi kan rekrytera. Oftast brukar det vara tillräckligt för att börja där. Så det är bara en ögonblicksbild av hur LinkedIn ser ut i närområdet här då. Jag tycker det är imponerande att vi till exempel har 57 000 som vill bli kontaktade om nytt jobb. Det är den här nya funktionen som vi har slagit på, där man kan anmäla och beskriva för de som jobbar med rekrytering vad man vill göra här näst i sin karriär. 57 000 personer finns tillgängliga där. Om vi då ska gå in på det som är kompetensförsörjningens utmaningar. Och nu blir vi eventuellt lite torra då.
Men jag tror inte att ni behöver bli mer inspirerade än vad ni redan är. Jag förväntar mig att ni kommer hit för att ni är inspirerade och intresserade av sociala medier och sådär. Så det blir kanske blir en torr genomgång av hur jag ser och vi ser på kompetensförsörjningens utmaningar då. Och tidigare så har vi beskrivit det här som att vi står inför ett paradigmskifte. Som ni ser nu så stryker jag över det och jag upplever att vi är mitt i det här paradigmskiftet inom kompetensförsörjningen då. Så till att börja med så är det kandidaternas marknad där ute. Arbetsgivare behöver konkurrera om kompetensen för att kunna attrahera den kompetens de behöver för att egentligen utföra de allra mest basala aktiviteterna i verksamheterna. Och med det så kommer också gigekonomin växa och den är här för att stanna. Utmaningen då för arbetsgivare är att de har ouppdaterade system och processer för att hantera det här ständiga utbytet av arbetskraft då, som vi ser. Och där är det superspännande med Microsofts uppköp av LinkedIn och hur de vill vara en del av den lösningen då. Jag skulle säga när det gäller hur man marknadsför sig som arbetsgivare så ser vi att det här med employer branding är på väg ut för att ersättas av talent branding. Och då kan man fundera sig, vad innebär det egentligen? Och enklaste förklaringen är nog att ta exemplet med Marlboro för oss som rökte på 90-talet. De hade ju då den här ikonen, The Marlboro Man, som flera av oss här inne säkert var inspirerade av. Och vad Marlboro inte gjorde var ju att de marknadsförde sig som en duktig producent av cigaretter och hade olika bilder på sina fabriker och sådär. Och det är det jag menar med att employee branding är på väg ut. För arbetsgivare har på många sätt under lång tid marknadsfört just liksom de här hygienfaktorerna. Vad man vill veta som kandidat är, what's in it for me? Och vad kan ni erbjuda mig som arbetstagare? Det är det som är talent branding. Och det handlar ju om att skapa ikoner och bilder av den ideala medarbetaren på något sätt. Det känns spännande och utmanande för många som precis har börjat arbeta med employer branding. För det är många som har legat efter och som inte riktigt har kommit dit än. Och vad är det då som står i fokus när det gäller talent branding? Jo, men det är medarbetarerbjudandet. Det är inte hur lokalerna är utformade och sådana saker. Utan det är medarbetarerbjudandet. Och där är det ju ledarskap som är i centrum. Och arbetsgivarprofilering är egentligen mer en hygienfaktor. Medan talent branding är det som på något sätt skapar entusiasm hos mottagaren då. Och det tredje är att vi är på väg att gå från administrativa till mer säljande processer när det gäller HR. Många av de HR-personer som jag träffar, de sitter fast i gamla administrativa processer. Man ska publicera en annons, man ska ta emot ansökningar och allt det där. De som verkligen lyckas med kompetensförsörjning, de har attraherat en ny typ av HR-personer som har en mer uppsökande liksom, profil mot kandidaterna då. Och det handlar om att gå från att HR ska gå från att vara operativa till att vara en strategisk partner till verksamheten. Om man tänker då att vi är mitt inne, vi har gått från liksom industrisamhället till informationssamhället, nu är vi mitt inne i kunskapssamhället. Alla de verksamheter som vi arbetar i är ju kunskapsorganisationer. Och den här kompetensen är det som arbetsgivare konkurrerar om och konkurrerar med. Det är kompetensen och talangerna som på något sätt ser vad som rör sig borta på horisonten och hjälper organisationen att ställa om sina verksamheter då. Och i det så behöver HR och därmed rekrytering bli ännu mer strategiska i sin kommunikation internt. Det är de tre stora puckarna som vi ofta pratar med arbetsgivare om. Så det är kandidaternas marknad, man behöver konkurrera om kompetensen. Många arbetsgivare har ju lämnat walkover och säger att det finns inte tillräckligt med kompetens. I själva verket så kan man börja arbeta smartare och helt enkelt konkurrera om kandidaterna. Talent branding och ja, men hela HR-processen blir mer och mer influerad av det som historiskt sett har varit marknadsföring och försäljning. Och det handlar om att HR måste bli en strategisk partner till verksamheten då. Så summa summarum, när vi pratar om rekrytering på LinkedIn så pratar vi om medarbetarerbjudandet och att kommunikation och HR samarbetar. Det här låter enkelt, men i själva verket så är alla organisationer i stort sett organiserade i stuprör på ett väldigt dysfunktionellt sätt. Och jag har arbetat på LinkedIn i snart 6 år
Och när vi träffade stora svenska verksamheter för första gången för en 4, 5, 6 år sedan så var det inte bara vi som lämnade fram visitkortet vid det här konferensbordet, utan det var också första gången kommunikation och HR träffades på ett väldigt spännande sätt. Och tidigare har det inte funnits någon plattform där de två funktionerna kan samverka då. Och där många går bort sig, det är just där kommunikation säger till HR att det här är en HR-kanal. Det här får HR sköta. Medan HR i själva verket behöver kommunikationshjälp. Och vice versa. Så det där är på något sätt nycklarna i det här med kompetensförsörjning som jag ser det. Och för att beskriva det här då, utifrån klassiska marknadsföringstermer. Så inom marknadsföringens olika skolor så pratar man om kundresan. Vi pratar också väldigt mycket om då det som är kandidatresan. Och där kompetensförsörjningen inte fungerar, ja men det är kanske på ett landsting ute i Sverige och sådär. Där kandidaterna möts av skräckartiklar i lokaltidningen. Samtidigt som de möts av en jobbannons där det står att man ska söka jobb hos den här arbetsgivaren. Och däremellan finns det då ett stort gap som man behöver stänga med hjälp av kommunikation. Man behöver skapa en nyanserad bild över hur arbetsgivaren fungerar och hur det är att arbeta där. Och det är den typen av liksom förflyttning som vi vill hjälpa arbetsgivare med. Det är att stänga gapet mellan den onyanserade bilden av verksamheten och den här call to action, att man faktiskt ska söka jobb då. Och det gör man genom massor med olika sätt, och vi ska inte gå in på våra produkter nu. Men det är det som är uppgiften på något sätt när kommunikation och HR hittar sitt samarbete. Det är att stänga gapet mellan det som är en onyanserad bild och det som är en call to action. Några tips på vägen då ser ut så här. Vi börjar med att engagera medarbetare. Om jag tittar på en genomsnittlig arbetsgivare på LinkedIn så kan vi konstatera att, säg att arbetsgivaren har 10 000 följare på sin företagsprofil. Då är det nästan som en naturlag att deras medarbetare har 100 000 följare på LinkedIn. Och vi som medarbetare, vi representerar ju vår arbetsgivare i alla sociala sammanhang. Och ännu mer på LinkedIn, där vi också bär varumärket som en knappnål i vårt kavajuppslag heter det. Så de arbetsgivare som lyckas bäst med kompetensförsörjning, de har lyckats förstå kraften i deras medarbetares nätverk. Oftast 10 gånger högre än kraften i den här företagsprofilen som många arbetsgivare har. Maersk är en av de arbetsgivare som har gått all in på det här med employee engagement då, eller employee advocacy. Och deras slutsats är att innehåll som delas ifrån deras medarbetare har 6 gånger högre effektivitet än innehåll som delas ifrån till exempel när jag köpt annons och sådana saker. Så det är en av nycklarna. Engagera medarbetarna och cheferna. Och det där börjar ju oftast med högsta ledningen. Finns inte högsta ledningen med på ett forum som LinkedIn så är det svårt att engagera cheferna. Om cheferna inte finns där är det svårt att engagera medarbetarna. Och bygg ett team som jobbar med kompetensförsörjning. Som både har marknadsföring, försäljning och HR i sitt skillset då. Och det är ju det här med att helt enkelt riva barriärerna mellan de här olika funktionerna helt enkelt. Och tänk inte en kanal utan tänk många. Det handlar inte om den ena plattformen kontra LinkedIn utan det handlar om många plattformar. Och där är också en nyckel att förstå att det är er uppgift som arbetsgivare eller som kommunikatörer att förklara för era målgrupper var ni finns. Och vad man kan förvänta sig av att möta er i de olika kanalerna. Och det är bara att ta exemplet med Aktuellt som i 10 års tid snart i slutet på varje kvällssändning har sagt att följ oss eller kommunicera med oss via Facebook. Och det är klart att det är betydligt var man ska möta Aktuellt någonstans. Och på samma sätt så borde ju ni som arbetsgivare då göra med en kanal som LinkedIn till exempel för era rekryteringsaktiviteter. Och sammanfattningsvis då, mät, utvärdera och ställ högre krav på era leverantörer. Ställ krav på oss, LinkedIn, om ni har oss som leverantör. Ställ krav på era marknadsföringsbyrå. Om att förklara värdet som ni skapar i de här olika aktiviteterna. Och sist men inte minst, var genuin och hitta känslan i den kommunikation. Man måste inte vara formell bara för att det är professionellt. Utan man kan ha ett mänskligt perspektiv på sin kommunikation. Och ett genuint perspektiv. Och sammanfattningsvis, var noggranna med att producera bättre innehåll. För de medarbetare som ni vill rekrytera till era verksamheter är lika viktiga som de kunder som marknadsföringsavdelningen försöker attrahera till er. Då.
Så med det sagt så får jag lämna över till nästa talare. Tack så mycket. Tack snälla Oskar. Hur många timmar per dag sitter du och scrollar ditt flöde? Det blir många, kan jag säga. Vad är den största förändringen du har sett senaste året? För jag menar, ni har gjort en hel del uppdateringar med plattformen. Ja. Och det känns som att det lever på ett helt annat sätt än vad det gör tidigare. Vad är den största förändringen, tycker du? Ja, men bakgrunden till det här nya gränssnittet som många har sett liksom ta plats på LinkedIn, det är ju att vi egentligen har byggt om hela vår plattform, hela vår tekniska plattform. LinkedIn grundades ju 2003. På den tiden så skickade jag fortfarande in postgirotalonger i kuvert och hade aldrig förstått att det fanns en internetbank. Och på den tiden så byggde vi vår infrastruktur. Så vi har egentligen byggt om allt. Och det ni ser på toppen av det där är bara marginellt. Liksom. Och det borgar för massor med ny innovation framöver. Och då tänker jag ju fråga den här frågan som de flesta som har suttit och lagt upp saker utifrån ett företagsperspektiv funderar på. När ska vi kunna gå in och efterredigera om vi stavar fel eller länkar och sånt inte riktigt går dit vi ska? Snart. Bra. Tack.